Idag befinner vi oss i Dream Hills och vi ska gå in här och kika på en markplanslägenhet med hörntomt som ligger direkt in till den gemensamma poolen. Och innan vi går in och kikar på lägenheten så har vi den här mysiga verandan. Efter vi kommit in i hallen så har vi matplatsen och vardagsrummet. Och här bakom mig så har vi köket med utgång till patio. Och här så har vi också två stycken sovrum och två badrum. Och direkt här framför bostaden så har vi gott om parkeringsutrymme och inte långt härifrån så har vi mataffärer och restauranger. Så vill du veta mer om den här bostaden eller boka in en tid för visning så kan du höra av dig till mig på Scandiamark. Välkommen hit!